förlåt. Tre starka bokstäver. Ger sig. Alla säger tre starka bokstäver. A-I-K. Hallå, jag. Här står jag i en mittbena ovanför platsen där Allsvenskan 2018 spelades in. Tack snälla alla som har tittat och delat och gillat och kommenterat. Det är snart 100 000 visningar. Jag är så tacksam. Sen får vi väl gratulera Kostix AIK till SM-guld som det ser ut. Mitt blåvitt kan ju ha det. Men som vanligt bjöd den här inspelningen på ett x antal bloopers, skrattanfall, feltagningar, Tourettesanfall från Filip och så vidare. Jag tänkte visa er alla dem nu här. Och även två borttagna scener som inte kom med i slutproduktionen. Vi bara njuta av våra fails. Efter Nerche. Säg det! Det där är perfekt! Men du glömde... Du glömde också. Jag var inte så illa av Stockholms tredje bästa lag. Nerche! Ja, det är inte så illa. Ni kanske tar bröd. Nej, det är du kan ta bara bröd. Men däremot... Ni kanske tar... Nej, först är det Jan. Det är inte så illa av Stockholms... Blåser som fan. Åh, tjena! Jag ser in igen. En till kanske. Ja, men vad fan? Kan bara du säga, Viktor? Ja, bara. Nej, jag okej, gärna. Relar du lite eller hur heter det? Bara glada tror jag bara. Du tar kolla runt och drar lite goa skämt. Åh, alla har det så jävla gött. Ja, helt enkelt. Bråk i sängen i Mellanöstern. Nej, vadå? Ett kurr. Jag sa inte... Jag vet inte det, vet du. Jag sa inte tabbe här direkt. Nej. Får jag säga... Du tog... Nej! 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 Var det? Ja. Ja, skit! Jag har filmat hela tiden. Kostig, du ser ut som du skulle kunna spela i Brommapojkarna. Häng med, gamle man. Tänk på blodtrycket. Hans Tourette förstör allt. Mår inte det? Men varsågod. Kostig, kan väl ta en bild med dig? Ställ upp nu. Du behöver inte böja dig ner. Min pappa har inte sagt något på 200 år. Okej, vänta. Du, fin hund. Nej, men du har det. Du har det. Ja, då kör vi till snart. Jättekul. Det är fel, alltså, vet du. Bara för att Sirius inte har några riktiga reportrar. Supportrar. Reportrar. Ja, för det gick ju väldigt bra mot Djurgården. Mot vad sa du? Arsenal. Varför går inte ni bönder hem så att vi tre Stockholmslag faktiskt kan fokusera här? Nej, gör upp. Ja, för det gick ju väldigt bra mot er mot Djurgården. Vad fan sa du? För er mot... Ja, för det gick ju väldigt bra för er mot Djurgården. Han sa att vi bryr brydde dess få helvete. Hur känns det att vara näst bästa Larsson i landslag? Nej. Hur känns det att vara näst... Det är kul det. Hallå ja! Nej, kanske ska... Nej, det är inte... Hallå ja! Nej. Skål. Hallå, skål. Nej, vänta, jag kollar in i kameran. Okay. Rasist! Men du måste softa, Victor. Du måste säga. Du går för snabbt. Jag hinner inte ner. Du är beredd. Grön is, är du beredd? Vänta. Åh, oh, wow. Jag byter karaktär. Alltså, så här. Ja. Kosting. Helvete. Jaha. Fuck, där står vi. Fan, kan inte du börja med att hoppa ner? Kan inte Kostig vara först där stats? Det kan du bara hoppa ner så gulligt ändå sur. Så kan du... Okej, kör du snabb, jag sitter liksom och försöker sätta mig. Men jag tror att han okej. Okej. 2-1. Vänta, den här luktar skit alltså. Jag måste... Ja, jag kan säga att jag gjorde min eller... Den har varit min roll. Men det var ju min! Så söta! Okej, okej. Men inga mer skåningar bara. Så mysigt! Nej, verkligen. Vad är det? Ska båda vara efter det? Jaha. Helvete! Det där var så jävla bra! Nej. Vi är nämligen så att Djurgården kallas för ape. Varför ser vi där? Ah. PK Sörlens låga, här ser jag. Nej, det är två. Du får nästa. Fan vad kul att se vad du ser! Det var kass, va? Det var skitkul, det här är askul. Oh. Det ska ju vara lite kass. Jag fuckar upp den ändå. En sista. Vart ska Daniel kolla när du...
Ni får inte skratta nu. Håll käften. Alla skrattar inte. Kostek, vi försöker filma här. Kan du hålla käft för en sekund? Snälla Kostek. Vad fan gör du alltså? Kan du sluta? Kostek, gå härifrån. Du får inte vara med längre. Lämna mitt land. Nej, jag ska. Leo är också bara tyst med bollen i 5 sekunder. Så kör. Vad heter du? Kasper. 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 Har ni sett Victor Klemming på YouTube? Har ni sett Victor Klemming på YouTube? Ja. Har ni sett Fasting Harry? Ja. Har ni sett Daniel Norlin? Ja. Vi älskar dig. Alltså, det här var inte som jag hade tänkt. Alltså, Djurgårdsspelare skulle vara snygga. Åh, men det här... Sist. Vi har gått från division 6 i Allsvenskan på 13 år. Djurgården hade inte vunnit ett derby på 30 år. Vi har vunnit 6 SM-guld på 10 år. Vi har också vunnit 6 SM-guld på 60 år. Min pappa har inte sagt någonting på 70 år. Sebastian Larsson är 90 år. Jag har munsår. Marcus mamma is a whore. Is a whore. Hår. Det är hår. Okej. Oj, Mike, have no laugh. Ja, det är bara yeah, you have no... Oh, you have no laugh, aj. Oj, kom over here, Mike. Det här är bra. Oj. Vänta. What the fuck? Kom over here, man. Pause och lånar, nej. Ja. You wanna... Oh, have no laugh, aj. You wanna piece of me, ja. Have no laugh, aj. Så vi är nästan från Skåne. Oh, not the fucking Elm Brothers. Var är David? Det är elmligt. Nej. Det är elmligt. Nej, det var dåligt. Eller ska vi katta det? Tack för att ni tittade på den här videon med våra fails. Kommentera jättegärna om ni vill se mer av här på kanalen. Och om ni tycker jag lägger upp för sällan, så rekommenderar jag att jag följer mig på Instagram. Där lägger jag upp någonting varje dag. Stories, bilder, videos, tävlingar, giveaways, datum för när jag ska uppträda i Sverige. Så ni kan se mig, träffa mig. Och ni var ju många som bettade rätt att AIK skulle vinna över Hammarby. Och om ni vill liksom tjäna pengar på betting och över 18, så gör gärna som jag, startar konto på Coolbet. Jag länkar till dem i beskrivningen. De har högst odds på Allsvenskan. Och du får en jättefet bonus om du använder min länk. Boy.